I slutet av februari så var havsvattenståndet rejält högt längs de svenska kusterna och på många ställen så var det också problem med översvämningar. Men under mars och april så har vattenståndet blivit lägre, vilket är normalt nu när vi går över till våren allt mer. För det är nämligen så att havsvattenståndet ofta visar på en ganska tydlig årstidsvariation. Och det här visas i den här grafen. Här ser vi hur det varierar under året. Och den blå linjen representerar ett medelvärde för 23 mätplatser längs Sveriges kust, medan den gröna visar Stockholm. Och tittar vi för exempelvis hösten så ser vi att avståndet oftast är högt då. Och detta på grund av att under hösten så är det ofta lågtrycken som styr och vi har då också förhärskande sydvästvindar som pressar in vatten i Östersjön. Men de högsta värdena de observerar vi oftast under vintern, men det varierar mycket från år till år. I år hade vi en vinter som var mild och lågtrycksbetonad. Och med det så blev det också rejält högt havsvattenstånd både i januari och i februari längs de svenska kusterna. Men vintrar där vi istället har mer högtrycksbetonat och kallt väder, ja då blir det oftast lågt vattenstånd istället. Och det är på grund av att högtryck under vintern ofta är förknippade med nordostvindar som istället pressar ut vattnet ur Östersjön. Och under våren sen då brukar vi se att vi har låga havsvattenstånd och det är på grund av att vi ofta har mer högtrycksinflytande den här tiden på året som då pressar ut vattnet ur Östersjön. Under sommaren sen då är det oftast mindre variationer och det beror på att det generellt är svagare vindar under sommaren jämfört med under hösten och vintern.